Mannen som grundade IKEA, Ingvar Kamprad, har dött. Igår kom beskedet att han somnade in i sitt hem i lördags. IKEAs möbler finns i många hem i Sverige och IKEA blev för många en bild för landet Sverige. Och idag klockan 12 hölls det en tyst minut på alla IKEA-varuhus och kontor i Sverige. Tråkigt såklart. Han var ju en... Han var en man som visade att allt var möjligt, tycker jag. Det är ju en gigant i Sverige. Alla vet ju vem Ingvar Kamprad var. Ingvar Kamprad föddes 1926 i Pietteryd i Småland. Redan när han var 17 år skapade han företaget IKEA. Först sålde han pennor och klockor, men efter några år började IKEA sälja möbler. Ingvar Kamprads tanke med IKEA var att så många människor som möjligt skulle kunna köpa möbler, även de som inte hade så mycket pengar. IKEA växte och man öppnade butiker i många länder. När det första varuhuset öppnade i Ryssland var Ingvar Kamprad där. Vad heter välkommen på? Dobro pozdravljam. Dobro pozdravljam. Dobro pozdravljam. Kamprad var en av de rikaste personerna i världen, men många sa att han var bra på att spara. Det har också funnits kritik mot Kamprad. Han har anklagats för att försöka slippa betala skatt i Sverige. Och som ung var han med i ett nazistiskt parti. Kamprad bodde i Schweiz i många år, men flyttade tillbaka till Småland. Han hade noga planerat hur IKEA skulle skötas den dag han själv inte levde. Och sedan flera år tillbaka har det varit hans tre söner som skött företaget. Ingvar Kamprad blev 91 år.